Est-ce que kunna bo här? Om det bara var sommar året runt. Bro, vad är det för fel på resten av året? Tycker du bara att allting ska vara fint och ljust hela tiden? Hur mår du? Jag vet inte. Vänta, hur är det? Jag vet inte, sa jag. Måste vila bara. Jag kanske borde stanna. Förlåt. Jag måste vara själv. Okej. Ska jag komma förbi imorgon? Vi kan väl höras.